Om du som är anställd på HKR har ett dokument där flera personer ska bidra med innehåll i dokumentet så kan du använda funktionen OneDrive och det funkar oavsett om personerna är anställda på HKR eller ej. I mitt exempel så har jag ett mätningsprotokoll där flera studenter ska gå in och fylla i datum och hur mycket mögel det har blivit på det som håller på att mögla. Och det här protokollet vill jag lägga så att studenterna via It's Learning kan komma åt och fylla i det. Det kan vara egentligen precis vilket Office-dokument som helst. Det går bra med Excel, det går bra med Word, det går bra med PowerPoint. Det enda du måste tänka på det är att det ska vara ett dokument som inte innehåller personuppgifter eller andra uppgifter som kan vara känsliga. Men jag kan garantera att mögelsporerna inte kommer att ta illa upp så att det här kan vi lugnt lägga på OneDrive. Steg nummer ett är att hitta till OneDrive. Och det finns lite olika vägar att hitta dit, men jag har valt att gå via mejlen på webben, alltså mail.hkr.se. Och inne i mejlen så väljer jag i menyn här uppe att jag vill gå till OneDrive. Om den inte syns så kan det också vara så att den är dold under de här prickarna. Då kan man behöva klicka här för att välja OneDrive. Men jag kom rakt in i OneDrive och som du ser så har jag redan experimenterat en del här. Och jag tar nu och väljer till att börja med att göra en helt ny mapp för att jag vill kunna ha lite ordning på mina grejer. Så jag gör en ny mapp och den kallar jag för kursens namn till exempel. Så. Och sen tar jag och öppnar den mappen. Och i mappen så ser du att här kan jag egentligen skapa ett Excel-dokument direkt genom att klicka på nytt-knappen och helt enkelt skapa ett dokument online. Men eftersom jag redan hade skapat mitt dokument så klickar jag istället på ladda upp. Det går också fint om man har filen bredvid på skrivbordet att bara dra in filen och släppa den i mappen. Men nu tar jag och bläddrar och letar fram filen på traditionellt sätt för att ladda upp den. Och när jag har valt filen så klickar jag på OK. Och nu kommer det första riktigt viktiga och det är att jag måste ha delningsinställningar för just den här filen. Och den delningsinställning jag är ute efter det är att alla som har redigeringsadressen till filen ska även kunna redigera och alltså bidra med material i filen. Så jag klickar på de tre prickarna och så väljer jag delning. Och sen väljer jag alternativet hämta en länk. Och här väljer jag att alla med länk ska kunna se och redigera filen. Och så klickar jag på skapa länk. Och då får jag en lång länk här som jag markerar, högerklickar och kopierar. Nu har jag genererat en länk och alla som får den länken kommer att kunna gå in och redigera i filen. Den här länken skulle jag till exempel kunna skicka med e-post om det nu var så att det var personer som jag vill dela med mig av redigeringsrättigheterna med via e-post. Men jag tänkte göra det här via It's Learning så jag tar och stänger här. Och sen tar jag och hoppar in i min kurs på It's Learning. Och i It's Learning så tar jag och hittar min kurs. Vi får ta exempelkursen. Och sen så väljer jag lägg till och lägger till en länk. Och så skriver jag en rubrik. Väljer att det är en länk. Och här tar jag och högerklickar och så klistrar jag in den här superlånga länkadressen. Jag ser till att det står att länkadressen ska visas under namnet. Det här är viktigt. Jag ser till att den ska vara aktiv. Och om jag vill kan jag lägga till en beskrivning. Och så sparar jag. Och då gnäller Internet Explorer lite grann över att det kan vara en säkerhetsrisk att visa den här typen av material i en ram. Men i och med att jag nu la länken så att länken skulle synas i webbläsaren så kommer det även att funka att klicka på länken, vilket vi strax ska se.
När min teststudent nu kommer in i kursen så klickar studenten på länken till mätningsprotokollet. Och sedan får studenten även klicka på själva länken här. Och då öppnas mätningsprotokollet och det studenten nu behöver göra är att klicka på redigera i webbläsaren. Och studenten kan skriva. Och när studenten nu har skrivit så behöver faktiskt inte studenten spara på något vis utan den här sparar automatiskt. Så när man har skrivit så är det bara att stänga den igen. Och när nu nästa student kommer in så kan nästa student klicka på länken. Och sedan klicka på själva länken för att öppna. Och ser vad den första studenten skrev och kan klicka på redigera. Och så kan den studenten lägga till sina värden. Och jag själv ser om jag går in på OneDrive igen så ser jag att dokumentet är ändrat för några sekunder sedan. Och om jag klickar på prickarna här och väljer att jag vill se versionshistoriken så kan jag också se exakt när det är ändrat. Och skulle nu någonting ha blivit fel så kan jag ta tillbaka en gammal version av dokumentet också. Tyvärr kan jag inte se vem som har redigerat det i och med att det då är personer som inte har inloggning på våran OneDrive. Men jag ser exakt när och jag ser exakt vilka ändringar som vilken person har gjort. Det ska väl kunna funka.